Jag tänker också på alla dessa barn som växer upp. Och jag är så glad och den svenska regeringens vägnar när de nu har tillåtit att 250 000 färgade människor ska invandra till Sverige och assimileras. Och jag tror att vi kommer lära oss en hel del av dessa. Och så en sak ska jag bara be för att tala om till er alla, att negrer luktar inte sämre än någon annan människa. Och deras intelligenskvot står inte på en lägre nivå än någon annan människa. Det finns vetenskapliga bevis för det. Så hoppas jag att när dessa 250 000 sydafrikanska regeringen har ställt sig välvillig att utsläppa, ge 75 000 utresetillstånd. 30 000 kommer från sydstaterna. Resten kommer från skilda delar i Afrika. Några kommer från Västindien. Ledsen. För här sitter jag med en julklapp från Kom hem som inte alla kan få. Bara de som har tre hål i väggen. Den här rackaren som har kopplat till datorn. Så får man snabbare bredband. Yeah! Och alltså, direkt in i ett tv-uttag. Från 225 kronor i månad. Och då bjuder jag på modemet. Va? Det är bara det en tusen där. Jag vill skylla på nu in och titta om ni har tre hål i väggen. Jag blir lycklig. Ring och beställ snabbare bredband idag. Spara 1052 kronor. Kom hem 020 56 00 00 eller gå in på komhem.se. Mm-hmm.
Kalle! Är du vaken? Men nu får du bara med vakna. Nu får du tala om för mig hur jag ska hantera den här. Stoppa in den i truten på honom. Är du här och spökar nu igen? Ska jag aldrig få vara i fred? Du är ett hot mot mig. Gör dig iväg nu så. Nu får du lägga den ner och ta igen. Lägga mig här. Felen skulle göras också. Då. Ja. Knalla på dig så får du kaffe när du går och... Ja. Ge dig mig. Ja. Erling! Ja? Vad fan? Brömberg heter jag. Det var lustigt. Jag sitter just och tänker på det, med relationerna människor emellan. Varför en del människor attraherar andra. Varsågod, då vidar på en såklart. Och en del andra har svårt med den där attraktionskraften. Och jag tror... Det är en lyckodag för dig. Alltså jag har ju aldrig tänkt att jag ett enligt bara ska... Aldrig tänkt att jag skulle ha så svårt att attrahera människor. Men det har... Alltså det... Kvinnosyket är för mig oerhört märkligt. Ingen lurar Fiolitos. Yeah.